Ekvationslösning. Ekvation. På svenska det är lite svårt att förstå, men på engelska den här tecken. Använder man ordet equal, is equal to, eller equals. Det betyder när man equals, de är lika båda sidor. Den här leden lika med den här leden. Det är samma sak som jag brukar rita den här gungan då. Gungbrädan. Alltså, den personen som sitter här måste vara lika tung som den här, så att det blir balans. Om man sätter in en till person där, till exempel, en till person där, se till att jag måste sätta in lika mycket där. Vill jag bort någon, så vill jag bort någon, ta bort någon. Jag måste göra likadant där. Så allting som ni gör här, ni måste göra på den här sidan, eller tvärtom. Allting som ni gör här, i den här delen av gungbrädan, för att förbli lika eller balans, så måste ni göra här. Allting som ni gör här, ni måste göra här. Addera här, addera där. Subtrahera här, subtrahera där. Multiplicera här, multiplicera här. Dividera här, dividera där också. Exakt samma. Ni har ett exempel där. Ni får läsa, men jag ska läsa den. 53 står det här. Det betyder att när man läser en ekvation, jag vill bara ha, ditt mål är, jag vill bara ha x på vänster led. Och resten är på höger led. Så det betyder 17 där behöver jag inte. När jag behöver inte någonting, jag måste se till att bli av med den. Hur man blir av med den, så tar jag motsatsen. Alltså jag har plus 17 just nu. Motsatsen till plus eller addition är subtraktion. Så jag skulle kunna säga att jag ska subtrahera den här så att det blir av med den. Ser ni vad som händer med den här nu då? Då det blir noll. Då jag blev av med den. Och det är exakt samma här. Jag måste göra den här också. Kommer ni ihåg vad jag sa här? Tar ni bort någonting härifrån, ni måste göra på andra sidan också. Så har vi x är lika med. Blå ska det vara. X är lika med. Vad blir det som du har skrivit där? 36. Det var den meningen. Vad hände då när i b där nu då, vi har b. Det här är a. Där är b. Vad hände då när jag har x minus 23 är lika med 64. Och det är exakt samma där också, jag vill bli av med den, så jag vill göra den till 0 och motsatsen på den är plus 23. Plus 23. Så den här blir 0, så har jag x är lika med 87 istället. Och i C, den här gången är det 8x är lika med 36. Jag vill som sagt, jag vill ha bara x här. Så det här x betyder 1x, alltså 1x. Just nu jag har 8x. För att bli 1x, jag måste ta den här multiplikationen. Jag måste ta motsatsen till multiplikation är division. Så jag måste dividera det med 8. När jag 8 dividerar med 8, det blir 1 nu. Så har jag 1x här sedan nu. Men allting som jag gör på vänster led, jag måste göra på höger led också. Då har jag 4,5.
Ska vi titta på det i exemplet då, hur de gör det. Där en gren. D. Där man x dividerar med 2,5 är lika med 12. Samma sak där också. Jag vill ha bara ett x. X. Ett x. Ett x bara vill jag ha. Inget mer. Ett x. Är lika med. Det är bara det. Men jag har dividerat med 2,5. Och motsatsen till division är multiplikation. Så jag måste dividera den. Jag multiplicerar den. Med 2,5. Ser du att den dividerat med den, det blir 1. Jag brukar göra så här. Det blir 1 där redan. Men allting som jag gör här, jag måste göra på andra sidan. Så jag måste multiplicera den också med 2,5. Och sen kan jag räkna 12 multiplicerar 2,5 är 30. 24 plus 6. Så har vi x är lika med 30. Kom ihåg, där x där betyder 1x. 1x. 1x där. 1x. Många har det problem fortfarande att kunna se den att det är 1x.